Vi hälsar varandra till högmässa idag, som är den 16:e söndagen efter trefaldighet. Temat för dagens predikan är döden och livet. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio eller tv-sändning. TV-sändningen kommer att finnas på Karlstads pastorats hemsida och sänds också av Glimt TV varje dag klockan 11 under veckan som kommer. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar, och de finner vi på sidan 1527 till 1528 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt, och den går till RIA, hela människan. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att vi också har nattvard. På grund av rådande läge kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Vi delar endast ut brödet. Våra oblater är glutenfria. Vi påminner om att hålla avståndet mellan oss. Gör plats för en ängel mellan oss, var och en, har ärkebiskopen uppmanat. Och det är bra. Låt oss be. Gud, du som ger liv åt allt, låt oss vara dina medskapare och värna livet på jorden. I vår Herres Jesu Kristi namn. Amen. Och nu lyssnar vi till kyrkklockorna. Thank you.
I Fader och Sonen och den heliga Andes namn. Döden och livet, det är dagens tema. Dagen kallas också som lilla påskdagen ibland, för att det handlar om uppståndelse från de döda i vår evangelietext. Kan en som har dött få liv igen, undrar Job i den gammaltestamentliga läsningen idag. För om det vore möjligt, då skulle han hålla ut på sin post till sin avlösning kom. Han är trött och orkar egentligen inte att hålla ut något längre. Det finns tre berättelser i Nya testamentet där Jesus uppväcker döda till liv igen. Det är berättelsen om Lazarus, om änkans son i Nain och den som vi får höra idag som handlar om synagogföreståndaren Jairos dotter som uppväcks utav Jesus. Jesu makt över liv och död står i centrum denna söndag. Samtidigt beskrivs människans dödlighet. Det handlar egentligen inte så mycket om det som händer efter döden. För de människor som Jesus uppväckte till liv väcktes ju inte till det eviga livet utan till ett helt vanligt dödligt liv. Till ett vanligt liv med all dess förgänglighet och skörhet. Just nu i dessa tider med ett virus som kan drabba alla oavsett ålder påminns vi väldigt mycket om livets skörhet och dödens slutgiltighet. Döden har på något sätt kommit närmare och det kan försätta oss i oro. Ångesten förlamar oss kanske så att vi känner vanmakt och känner oss livslösa fast vi lever. I berättelsen tar Jesus den döda flickans hand och hoppet hittar sin väg. Jesus säger till flickan, Talita, kom, stig upp, lilla flickan. Han som själv har besegrat döden och som har makten över liv och död kan ge oss människor en livshållning som gör det möjligt att möta död och liv på ett hoppfullt sätt. Döden har inte sista ordet. Med Jesus som förebild kan vi försöka hålla ut lite till på vår post i dessa tider. Vi kan göra som han gjorde, trösta och uppmuntra varandra. Och när vi ber, då kan vi göra det med samma tillförsikt som psaltarpsalmbetaren hade för flera tusen år sedan. De ropade till Herren i sin nöd och han hjälpte dem ur deras trångmål. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Heliga Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma
Låt oss be dagens bön. Evige Gud, som är Herre över liv och död, lös oss från ångest och dödsfruktan. Låt oss få leva i Kristi uppståndelsens kraft och ge oss del av det liv som aldrig dör. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen. Låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. När Job drabbas av den ena olyckan efter den andra känner han sig övergiven av Gud. Han är inte rädd för att uttrycka sina känslor inför Gud. Vi lyssnar till hans klagor och rop. Jag läser från Jobs bok, det 14 kapitlet, verserna 13 till och med 15. Job sade till Gud: om du ändå ville gömma mig i dödsriket, hålla mig dold tills din vrede lagt sig. Glömma mig, men blott för en tid. Kan en som har dött få liv igen? Då skulle jag hålla ut på min post tills min avlösning kom. Du skulle ropa på mig och jag skulle svara. Du skulle längta efter den du skapat. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Paulus hade själv varit med och grundat församlingen i Filippi. Nu skriver han till de kristna i Filippi för att undervisa och uppmuntra dem. Samtidigt så vet han att hans eget liv när som helst kan ta slut eftersom han sitter fängslad. Vi läser ifrån Filipperbrevets första kapitel, verserna 20-26. Jag väntar och hoppas att jag aldrig ska stå där med skam, utan att jag nu, som alltid, öppet ska våga lovprisa Kristus med min kropp, vare sig den ska leva eller dö. Ty för mig är livet Kristus och döden en vinning, såvida inte ett fortsatt liv här på jorden ger mig en vinst genom mitt arbete, för då vet jag inte vad jag ska välja. Jag slits åt båda hållen. Jag längtar efter att bryta upp och vara hos Kristus. Det vore ju det allra bästa. Men för er skull är det viktigare att jag lever kvar här, det är jag övertygad om. Och jag vet att jag kommer att bli kvar och stanna hos er alla för att hjälpa er till framsteg och glädje i tron. Och genom mig, genom att jag kommer till er igen, ska ni bli allt stoltare över att tillhöra Kristus Jesus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet i Markus evangelium. Medan Jesus ännu talade kom det bud till synagogföreståndaren från hans hem. Din dotter är död. Du ska inte besvära mästaren längre. Men Jesus som hörde deras ord sa till föreståndaren: var inte rädd, tro bara. Sedan lät han ingen mer än Petrus och Jakob och hans bror Johannes följa med. Och de gick hem till föreståndaren. Där såg han upprörda människor som grät och klagade högt. Han gick in till dem och sa: varför ropar ni och gråter? Flickan är inte död, hon sover. Då skrattade de åt honom. Men han körde ut allesammans och tog med sig flickans far och mor och lärjungarna och gick in där hon låg. Så tog han barnets hand och sa: Talita kum. Det betyder: lilla flicka, jag säger dig, stig upp. Och genast reste sig flickan och gick omkring. Hon var 12 år gammal. Det blev utom sig av förvåning, men han förbjöd dem att låta någon veta vad som hade hänt. Sen sa han åt dem att ge flickan något att äta. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. När hösten färgar naturen i nya färger och frosten snart nyper i bladen och gör dem än färgrikare, så har vi i kyrkan, precis som Kristina sa förut, en liten påskdag. En del människor tycker att det är tungt när hösten kommer. Andra gläds över stillheten och naturens nya dräkt. Vi är så olika, vi människor. Döden och livet, det är överskriften idag. Och vi får höra berättelsen om när Jesus uppväckte synagogföreståndaren Jairus dotter. Man kan föreställa sig något av hur situationen var för Jairus och hans familj. Det kanske mest fruktansvärda hade hänt dem. Ett barn hade dött. Och nu går han till Jesus och berättar vad som har hänt. Vi har så olika sätt att beskriva vad som sker eller vad det kallas för när en människa dör. I nyhetssändningar under veckan som har gått har det meddelats om 3 kända personer som inte finns med oss längre. Om den ene sa man att han hade dött. Om den andra att han hade avlidit. Och den tredje personen hade gått bort. Och nu lägger Jesus till ytterligare ett sätt att beskriva att någon inte lever längre. Hon sover. Men när Jesus säger att flickan inte är död, hon sover, så finns det en djup mening i detta. Allt är inte totalt slut för att vi dör, utan i Guds ögon sover vi en liten stund, som en liten blinkning, ett andetag
mitt i evigheten, i väntan på att Gud ska väcka upp oss igen. Man skulle kunna stämma in i Bo Zetterlinds ord i dikten om Odalmannen och den lilla harpalten i samlingen Dikter från Michele. Bo Zetterlind skriver: det gick en gammal odalman och sjöng på åkerjorden. Han bar en frökorg i sin hand och strödde mellan orden. För livets början och livets slut, sin nya fröskörd ut. Han gick från soluppgång till soluppgång. Det var den sista dagens morgon. Jag stod som harens unge när han kom. Hur ångestfull jag var inför hans vackra sång. Då tog han mig och satte mig i korgen. Och när jag somnat började han gå. Döden tänkte jag mig så. Jesus sa till Jairus familj att de inte skulle gråta över den döda flickan därför att hon bara sov. Det handlar om att hoppet inte är ute. Hon är inte borta för alltid. När stunden är inne kommer Gud att väcka upp alla människor som levt och som dött genom årtusenden. Men för att ni ska förstå att jag är Guds son och att jag verkligen har makt över liv och död, ska väcka upp er flicka nu ur sömnen. Hon ska få leva ännu några år tills hon inte orkar mer. Och döden, sömnen, kommer. Hon får sova tills min fader väcker upp henne på den yttersta dagen. Förutom att det givetvis blev stor glädje i flickans familj när hon blev till liv, så bekräftar Jesus också för människorna vem man är när han väcker upp henne. Och det här är ju någonting som vi firar varje morgon då ljuset kommer åter. Och varje söndag är en uppståndelsedag på ett särskilt sätt. Varje dag säger Jesus till oss: res dig upp, människa. Se ut över världen. Gud skapar allt jämt och allting blir nytt. Uppståndelsen är ju någonting som händer. Flickan fick liv igen och fick leva. Men uppståndelsen är också som ett mönster som läggs på våra liv. Livet och döden finns sida vid sida hela tiden. Och det är någonting som är ganska så naturligt. Någonting av det kan vi uppleva vid ett antal kyrkogårdar runt om i Sverige. Bland annat en kyrkogård i Göteborg där det finns en skylt med texten: tänk på döden. Men tänker vi, inte gick väl flickans familj ändå tänkte att hon skulle dö, såvida hon inte levde av någon svår sjukdom som gjorde att de tänkte så. Vi vet inte det. Det kanske är så att flickans död kom obarmhärtigt och plötsligt över familjen och vännerna. Mörker och förtvivlan svepte in över deras liv, och att säga något trösterikt är inte så lätt just då. Det vet var och en som själv har stått i en sån situation. Orden räcker inte så långt. Något måste ibland sägas, men oftast är det viktigaste en inkännande närvaro. Men det kom något, eller någon. Någon annan som visade på att det finns ett ljus och det finns ett hopp i livet. Att döden inte har sista ordet. Utan fastän döden kommer oss nära ibland, så gör livet det också. Jesus väckte flickan med orden: Talita kom. Lilla flicka, res dig upp.
det ord som skapar, det ord som frälser och det ord som gör levande. För oss så är händelsen en påminnelse om att det som Jesus Kristus gör, hans liv, hans död och hans uppståndelse är för vår skull. Och detta demonstrerar han idag när flickan blir levande igen. Den där skylten på kyrkogården, tänk på döden, kanske ändå kan säga oss något viktigt. Med Zetterlinds ord, döden tänkte jag mig så. Så är det kanske viktigt att göra det. När en gammal präst som jag en gång pratade med och som många år mött sörjande människor får frågan om han tänker på döden nu när han själv är gammal, så svarade han: att tänka på döden och förbereda sig på den, det är en ädel konst, så det gör jag. Och kanske det är att när vi låter livet vara nu och någonting fantastiskt som vi bäst förbereder oss på att det en dag ska ta slut. När det står döden och livet som överskriften är söndagen, så glömmer vi inte livet. Döden är en verklighet som förstör, en fiende, medan livet är en möjlighet varje dag. När Kristus solen lyser är det en påminnelse om detta, även en mulen söndag som denna. Amen. Låt oss nu stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi psalmen 313 tillsammans. Thank you.
Låt oss bedja. Gud, du som uppväckt Jesus och ska uppväcka oss med honom, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, med trygghet och ljus och närvaro kommer du oss till mötes. Vi ber för alla som lever nära döden, för alla som är rädda och känner sig ensamma. Välsigna med tillit och livsmod alla som av fruktan för döden inte vågar leva frimodigt. Du, Gud, är starkare än döden. Kom och befria våra liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att din kyrka fått nåden att sprida budskapet om liv och hopp till mänskligheten. Låt korset bli mottaget som ett tecken på livet som segrar över döden. Vi ber för alla som i arbetet möter döden om välsignelse från dig och tillit i det svåra. Hjälp att ge oss att ge sörjande människor en plats i församlingen och ett ljus i mörkret. Med tacksamhet och tillförsikt vill vi möta framtiden, du livets Gud. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för var och en av oss om mod att inse hur korta våra liv är. Låt medvetenheten om vår tids begränsning göra oss uppmärksamma på de dagar vi har. Hjälp oss att använda den till det som är värdefullt, som en dyrbar gåva. Som en dyrbar gåva får vi var och en ta emot livet ur din hand. Tack för hoppet om det eviga. Tack för ljuset som lyser i mörkret och aldrig någonsin slocknar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. I Borgogemenskapen ber vi idag för Church of Wales, Diocese of Swansea and Brecon, Archbishop John Davis, och Church of England, Diocese of Leicester, Bishop Martin Snow och Bishop Gully Francis Decani. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Anna Signe Märta Magdalena Bromander, i en ålder av 95 år, 11 månader och 8 dagar. Björn Gunnar Forslund, 80 år, 10 månader och 29 dagar. Bertil Allan Gottfridsson, 85 år, 2 månader och 24 dagar. Gunnar Bertil Inge Karlsson, 82 år, 3 månader och 11 dagar. Anna Kerstin Monica Lander, 71 år, 10 månader och 4 dagar. Maj-Britt Victoria Olsson, 91 år, 10 månader och 17 dagar. John Olav Reitan, 64 år, 10 månader och 20 dagar. John Strömberg, 85 år, 6 månader och 9 dagar. Gunnar Arne Svensson, 79 år, 1 månad och 8 dagar. Astrid Jörgensen, 87 år, 10 månader och 3 dagar.
Kjell Bertil Lundberg, 86 år, en månad och 13 dagar. Inga Syrene Göransson, 95 år, 3 månader och 29 dagar. Rut Barbro Marianne Lennartsson, 88 år, 10 månader och 25 dagar. Anna Theodora Persson, 99 år, 7 månader och 5 dagar. Rolf Lennart Öström, 104 år, 5 månader och 5 dagar. Jan Filip Erik Hansson, 69 år och 10 månader. Rut Barbro Marianne Lennartsson, 88 år, 10 månader och 25 dagar. Arne Ingmar Olsson, 92 år, 2 månader och 21 dagar. Dan Roland Björk, 58 år, 1 månad och 5 dagar. Märta Sara Sofia Bäckstrand, 97 år, 9 månader och 19 dagar. Birgit Elisabeth Holgersson, 93 år, 4 månader och 7 dagar. Samt Signe Anna Magdalena Hane, 75 år, 1 månad och 6 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Amen.
öppna era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig ångra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrått tog han ett bröd, tackade, bröt dig och gav åt lejungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lejungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet lovar vi dig. Din är all ära nu och alltid och evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten
och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Kom, nu är allt till rätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen.
Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.